Hej, det här är familjen Danevi. Längst bak så ser ni mamma Hillevi och pappa Dan. Med deras tre små söner, Levi, Abraham och Sixten. Idag ska de på utflykt tillsammans, så häng med! Här kommer alla barnen in för att fixa matsäck med pappa Dan. Se hur det kan gå till i köket. Ja, men snälla barn, men du får ta med ungarna och gå, så ska jag bara göra det sista här. Och här sitter barnen som änglar. Tror ni, ja. Okej, Levi, kom med skorna. Kom med skorna. Men ge dig. Jag vill inte. Man måste ha skor på sig. Kom igen. Hallå, ni får vara snälla mot varandra ju. Okej, nu kör jag. Jag vill inte! Abraham. Jag vill inte! Abraham, kom med skor! Kom med skor! Kom med skor! Okej, nu får jag. Kom igen. Sixten, sist nu då. Nej! Sixten samarbetar. Jag vill inte! Jo, men Sixten. Sixten. Alla barnen är redo och självklart har de skor på fötterna. Dan är redo och kommer ner för trappan. Nu är det bara du kvar, så får du skorna så vad drag. Nej, men du vet ju Hillevi, jag vill gå barfota. Men Dan, vi har pratat om det här. Tänk på barnen. Jag vägrar. Jag fullkomligt klar. Men Dan, man måste ha skor på sig ibland. Nej. Kom nu barn, nu springer vi barfota ut. Dan och barn skuttar av förtjusning. Aj, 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 tänker Hillevi. Men what would Jesus do? Barfota? Eller inte barfota? Barfota såklart! Tjoho! Hela familjen springer lyckligt iväg. Se hur glada de är. Barfota for the win!